Hallå! Hallå! FTB igen. Ja. Vi tar en paus från all Farmcraft-grej. Mm. Och tänkte idag som ni ser här... Oj, det så kan jag inte göra. Där nere i vänstra hörnet så min armor håller på att dö. Jag vill... Jag skulle vilja ha lite smycken, Madeleine. Ja, men det kan vi ordna. Mm. Bör vi med pärlor då, eller? Man kan göra med diamanter också, va? Jag vet inte, men det är roligare med pärlor. Ja. Men jag kommer inte på vad de heter, de där jävla sakerna i vattnet som man får pärlor av. Musslorna. Oysters? Nej. Heter det så? Jag vet inte. Ja! Ja, det gör det. Och då behöver vi ett litet vattenbad för dem. Vattenbad. En liten pool de kan bo i. Okej. Okay. Så de kan göra sina fina pärlor. Och vad... Hur gör vi det då? Ja, vi häller vatten någonstans. Som en liten bassäng? Ja. Ska vi göra med tankar eller ska vi bygga ett hål eller? Ska vi göra det här nere någonstans eller? Ja, här har vi ju ganska mycket plats. Mm. Men tankar kanske är roligare då. Men man måste ju kunna komma in i dem. Ja, just det. Eller ska vi ha det här uppe kanske? Ja, vi har ju ett som vi inte använder. Rum här uppe. Typ, vi kan ta det här borta. Här var det stängt. Ja, man kommer inte in där. Här inne? Där kan vi göra. Oj, här står en säng. Oj. Men gör en öppning hemma då. Mm. Det kunde jag med gjort, men... Men det är bättre om jag gör det. Ja. Ja, oh, just det. Men då måste vi ha tankar. Ska vi göra en sån tank bara? Eller vadå? Alltså, glas då. Av något slag i alla fall. Som är fint. Men kan man göra tanken lite mindre? Alltså, som en avlång grej? Får göra vad du vill. Är det så? Eller vadå? Alltså en sån här oyster behöver ju bara en plats eller ett block. Mm. Men sen kan man inte sätta dem bredvid varann. Nej. Så det måste vara minst en emellan också. Mm, men jag tänkte att vi kunde göra en avlång tank som inte gör en stor klumpig sak. Ja visst. Går det bra? Det går bra. Ska vi kisla lite glas eller? Är det så man gör tankar? Nej. Ja men det måste ju inte vara en tank. Nej, det måste det ju inte. Nej. Men glas av något slag. Ja, gör det. Kyssla glas. Ja, men... du får. Får jag göra det? Ja, jag vet inte vad du vill ha. Mm. Kan jag få glas då? Eller har du det? Nej. Nej. Men vi måste göra mer plats i den där, alltså. Ja, vi måste bygga hårdiskar. Ja. Mm. Vi gör den där då. Så. Okej. Okay. Har du gjort något? Mm. Kan vi bara... Det behöver inte ens vara liksom någon speciell form, va? Det är bara att det ska vara vatten. Ja. Måste det vara någon speciell botten? Nej, jag... Sant, kanske? Jag vet inte om det måste vara sand. I och för sig. Ah, ja, vi får testa oss fram. Är det den? Är den för stor? Nej, vänta. Nej, men det blir bra. Okej, ska jag bygga ett lager till? Ja. Och sen då? Ett lager till? Nej, då kommer vi inte in. Nej. Jag tror det räcker. Okej. Okay. Och sen, vatten någonstans. Ja, vi måste ju fylla den med vatten. Har du en hink? Ja. Med mjölk i. Ja, men vi ska inte ha mjölk. Ja, men vi kanske har... Ska vi sätta ett lager med sand i botten först då, eller? Ja, men vi gör det för säkerhets skull. Ja, men jag tänkte att det är lättare att fylla på vatten också. Ja. Eller?
Ja. Ska vi göra en liten temporär sån här? Ja. Hugger inte lite vatten då? Nu gjorde jag bort mig. Det räcker med en vattenhink. Varför det? Så gör vi en infinite. Ja. Okej. Tycker jag alltså, men... Ja, visst. Ska jag fylla med sand då? Ja. Okej. Okay. Gör så. Jag gör Som jag så. nu. Så gör du så. Det blir så mycket Ska trevligare. lägga tillbaka som där bara. Det skiter vi. Och jag har så himla fullt i mitt inventory. Inventory. Så, klar. Ja, fast nej. Nähä. Jag vill nog att du drar ner det där i backen. Sanden? Ja, Det går inte. det går inte. Då kan vi inte vara här. Varför inte det? För att jag tror att det måste vara minst två lager vatten. Ser du? Så ska vi... Vi kan nog inte vara här. Nähä. Om man hoppar i ovanifrån då? Ja, det skulle man i och för sig kunna Kan jag göra. sätta en trapdoor eller någonting bara? Ja, eller en elevator. Nej, då måste vi ha en under också. Ja, just det. Jag sätter Ja, en... Där kan jag sätta men... en sån här Ja, det blir bra. trapdoor. Ja, men då får du nog sätta glas lite till med då. Men då skulle man kunna fylla hela. Då drunkar man drunkna. Ja. Eller? Okej, vi gör så här Fast nu kommer vi inte åt den där. då. Vi skulle varit i... Ska jag fixa... Oj. Ska jag fixa en... Nej, det, jo, vi hade en rosa. Ska vi ta den eller? Men vadå? Trapdoor. Ja, kör på det. Det blir bra. Det blir asbra. Men satan, elevator. Men hur fyller man den på bästa sätt då? Brum, brum, brum. De här lamporna kan inte vara här, va? Nej. Men alltså, hur får vi det här bra då? Vadå menar du? Så att det blir, alltså, Vi kan stilla. hugga, nej, vi kan hugga bort taket så länge. Men vad hjälper det? Så att vi kommer åt Aha, vattenhinken. ja. Men vi får väl sätta lite block. Ett lager till med sand, va? Så hugger vi bort det sen. Ja. Eller? Jag kanske vill göra så som vi gjorde på Let's Playen. Jag kommer inte ihåg vad det var för bra tips de sa då. Nej, de sa inte bra då. Ja. Nej, men det här funkar, vet du. Gör det? Jag vet inte. Kommer ta ett tag, men... Nej då, det löser vi. Förutom att det är segt att gå i vatten. Jo, vars. Drrr. Det kommer lösa sig. Så. Jag tycker det är så svårt att veta vart man liksom ska. Det kommer snart bli bra. Sätt den där i hörnet. Här. Gung. Okej. Kör vi på. Åh herregud, vilken tid det tar. Jag kommer ingen vart. Kan man inte bara ta här ur någonstans? Jo, det gick bra. Flög för långt. Okej. Okay. Där. Nu är det still. Ja, där det var. Gött. Det var inte så svårt. Nej, jag menar, saker och ting har en förmåga att bara lösa sig. Ja. Asbra.
Så det är. Så där. Så. Då ska vi sätta ut dem här med dem. Var ska de vara då? Det är bara drygt. Hur många har du? 6. 6. Vi sätter en där. Och en där. Ja, men jag gör så här. Mm. Och sen så får vi hitta fler. Sen sätter man ett sandkorn. Jaså. I varje. Blir det pärlor då? Ja. Så. Jaha. Kan man sätta ut de där korallerna vi hittar? Nej, jag provade. Men kanske går det i vatten? Nej, jag provade. Det gjorde du? Ja. Det går inte. Nej. Det är inte vad man ska ha dem till. Men har du stängt igen? Korall, nej. Koraller kan man ha till att göra en färgfarm. Okej. Okay. Dice, så att säga. Fel håll. Nej, fel håll. Titta, vad fint. Jasså. Sådär. Har vi några pärlor då? Jag vet inte. Varför är det inte så här sånt glas här? Va? Varför är det inte så här att man ser? Här? Det var väl? Nej, men det här då? Ja, nej, det vet jag inte. För att det är en ruta bara. Kanske. Det blir så när man sätter ihop dem med andra liksom. Ja. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag vill ha ett halsband, en ring och ett armband. Oj. Men alltså, har vi några pearls? Ja, vi har ett par stycken. 5. Jag har ju en ring på mig. Ja. Som har durability som jag inte gillar. Och det var någon som sa att man kunde sätta repair på ringen, men det funkar inte. Uh-huh. Undrar man kan sätta det på något av de andra. Förmodligen inte. Ja, jag vet inte. Man kan nog bara sätta Mariculture enchantments på dem. Ja, jag har inte någon aning. Inte jag heller. Jag vill ju ha restoration. Ja, just det. Men det är ju jag som har ju en ring och ett armband. Ja. Men grejen är att jag tror, alltså typ om man ska göra halsband och armband, att det behöver vara samma färg på pärlorna. Alltså. Jag tror det. Men vi håller lite pärlor. Ja, men inte många i samma färg. Nej, det har vi inte. Blir det helt random det där, eller? Ja. Bracelet. Jag tror det tar ett tag innan de där är klara. Ja, det ser ut som att det måste vara samma färg. Så, vad gör vi nu då? Men halsband då? Jag vet inte hur många pärlor det ska vara då. Vad heter halsband? Necklace. Just det. Ja, då är ännu mer pärlor i samma färg. Ja, så det är bara vänta då. Men om man gör det i diamant då? Men hur gör man det? Vadå? Iron necklace. Nej, det kanske inte går med diamant. Det kanske bara är ring som går i diamant. Ja, jag har inte någon. Du kan göra det i järn. Det känns inte så bra. Då känns... Vad fan gör du? Inget. Jo, du smygcraftar. Va? Ja, jag vet vad du tänkte göra. En hårddisk. Jag gör ingenting. Jag bara förbereder lite. Har det hänt något? Nej. Nej. För att om man lägger massa bra enchantments på ett smycke, jag vill inte att det ska gå sönder sen. Nej, men vi får väl ta lite paus och se vad som händer. Nej, men vi kan testa med
Jaha. Eller? Ja, det passar ju bra. Då tar vi en liten paus helt enkelt för att se om de här växt upp sen då. Beror på hur lång tid det tar. Ja. Okej, ses snart. Okej. Hej. Hej. Tillbaka! Hello! Här står jag och tömmer. Vad tömmer? XP. Jaha. Något annat. Jag tänkte... Nämligen... Vi skulle enchanta lite böcker och se vad vi får. Men då måste vi ha läder. Hallå du? Mm. Nu har jag gjort en sån här... Satt på en sån här... Basic Processor Assembly. Men han gör ingenting, men det står inte att det fattas något. Nej, jag vet. Det blir så ibland. Fattar inte heller. Faktiskt. Skitirriterande. Var den klar pärlan när du... Nej, jag har inte gjort någonting. Jag såg bara att den var lite större än de andra. Ja. Men hur vet man om den är klar? Jag vet inte. Jag har nog bara testat helt plötsligt. Ja, vi får vänta lite till. Pearl Oyster. Ja, det står den hela tiden. Ja. Vi får se lite. Vi får vänta lite. Ja. Helt enkelt. Helt enkelt. Oj, tjättrar. Vad höll jag på med? Böcker. Ska jag lägga in lite? Ja, det hade du gjort, ja. Funkar det great? Borde göra så nära av. Det funkade bra. Hade vi papper? Har han gjort den där nu? Eller? Papper och mammor. Va? Va? Vad fan? Så. 11 böcker. Ska vi testa lite här. Ge mig... Vad heter det? Restoration. Ja. Nej. Men alltså, hur lätt är det att få då? Verkar vara skitsvårt. Jag har en bok här och jag vill ha tre. Ja, du har i alla fall fått en. Mm. Ja! Restoration 2 till och med! Nej! Vilken jädra röta! Om jag lägger ihop dem så borde det bli Restoration 3. Ja, visst. Eller? Kanske. Lägger ihop, men jag menar lägger dem på min diamantring. En i taget, eller? Jag vet inte. Jag måste bara fixa XP. Vad spännande! Precis som min arm håller på att dö som jag inte vill bli av med, så... För Never Hungry och sånt är ju gött. Visst, man kan ju lägga det på smycken, men tänk dig vad gött att ha Restoration 3 så att man aldrig behöver bygga mer armor. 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 Shit, vilken röta. Ska vi bara fixa det åt dig med sen? Ja, tack. Vad är det då? Jo, om du har det på din ring. Om du har Restoration 1 så lagar den ditt verktyg som du håller i. Mm. Restoration 2 lagar den allting som du har i din hotbar. Mm. Restoration 3 allt du har i din hotbar och din armor. Aha. Så att den går aldrig sönder. Men däremot så går ju ringen sönder. Det var det jag ville fråga tittarna om. Hur gör man... Nu inte... Jo, där är ringen. Hur gör man så att den här inte går sönder? Går det? Det gick inte att sätta repair på den i alla fall. Som någon tittare vet. Eller är bra på att googla. För jag har inte hittat någonting. Kan man göra så att den här inte går sönder till slut? Eller kan man laga den? Eller... Något sånt. Jag vill gärna ta emot ett sånt tips. Okej. Okay. Den som hittar på en bra lösning och den funkar vinner ett pris. Ooh, vadå? Vinne. Vad tycker du? Spännande. Mm. Ska vi se här. Då ska vi testa dem. Det här ska bli spännande. Kom igen nu, säger jag.
Åh, äntligen har jag gjort en till sån där. Nej, nej, nej! Nej, vad är det? Oh my god. Det blir ändå bara Restoration 2 på den. Ja, men du gjorde den väl inte? Du tyckte väl inte? Vad sa du? Men Fippe, du får kolla först. Nej, men jag lägger i Restoration 1 på ringen, så det har jag nu på ringen. Och så vill jag lägga till Restoration 2-boken på den, men det blir fortfarande bara Restoration 2. Skulle jag lagt ihop böckerna först? Ja, kanske. Jag vet inte. Så här går det när man är noob alltså. Ja. Så nu vart du av med den ändå? Jag vet inte. Potency, vad är det? Ja. De var klara de ringarna när de gjorde så här. Eller pärlorna. Men om jag sätter Restoration 2 på en ny ring och sen sätter upp ringarna, vad händer då? Ja, då kanske det funkar. Tror du? Jag vet inte. Ja, jag måste testa. Så är det bara. Så är det bara. Like a diamond in the sky. Och vi hade ju en ring här. Tack. Men vadå, så du har kvar boken? Alltså jag satte aldrig dit tvåan, men man ser ju vad man får. Det. Ja, då är det därför jag undrar om du tryckte. Nu har Restoration 2 på den ringen. Sätt upp den med den andra ringen. Funkar inte. Nej. Jo, men det blir fortfarande bara Restoration 2. Ja, man måste få en sån bok då. Ja, men, eller? Ja, hur ska jag, för man kan väl inte sätta upp två böcker? Jo, det kanske man kan. Men... jag fattar inte. Det är ju helt värdelöst. Ja. Ja, jag vet inte. I don't know. Ja, jag tar den i alla fall så här Restoration 2 på den. Hur fasen ska jag få Restoration 3 då? Oj. Är det någon som vet eller? Man kanske bara kan få det genom en bok. Men varför fick jag bara Restoration? Nu är spelet slut. Men det är ju ganska lätt att fixa. XP? Ja. Ja, men det var en... Eller har de tagit bort den förresten? Har du gjort någonting med pärlan? För nu är den inte stor längre. Ja, jag har tagit bort den. Har det varit en pärla? Ja, jag var tvungen att testa. Och det var en pärla? Ja. Sweet. Vad sa du? Vad de tagit bort? XP-tanken. Ja, fast XP-grejerna är ju kvar. Ja, de är det. Ja. Oj. Ja, det var de. Är du också där? Kan vi fylla på våran tank lite kanske? Ja. Skulle jag lagt upp böckerna först kanske? Är det så jag skulle gjort? Jag vet inte. Det kanske inte funkar. Jo då, Restoration 3 skulle du kunna få. Ja, men det kanske man måste få på en egen bok. Det låter ju konstigt. Men jag har en fråga. Ja? Om man gör en ring, kan jag enchanta den i enchantment tablet? Mm. Kanske större chans liksom. Det var ju det jag gjorde. För om jag enchantar med typ 50 levlar. Alltså, om vi gör ett vanligt enchantment table. Shit, vad det låter där. Ja. Om vi gör ett vanligt enchantment table. Men det finns väl ett här, eller? Alltså, level 30 kanske är max ändå, förresten. Ja, ja. Här finns ju ett vanligt. Ja, men då kanske inte spelar någon roll. Har du en ring på dig? Nej. Nej. Jag kan göra den om du vill. Ja, gör det. Jag vill testa det en gång. De här går inte upp. De här ska gå upp nu. Spaden är hel redan. Jag vill också ha en sån där. Mm. Men kör du med diamantverktyg? Eller har du liksom Tinker's Construct-grejer bara? Nej, svärdet och pickaxen är Tinker's Construct. Men yxan och spaden är vanliga. Mm-hmm. Eller diamant och sapphire. Mm-hmm. Men jag skulle vilja ha magi-yxan sen och så. Den gillar jag.
Ja, precis. I Thumbcraft menar du? Ja. Mm. Birkendorf, join the game. Sorry. Ja, hur går det? Gör ett du med då. En ring. Mm. Du kan göra det med diamant. Och guld. Nej, men jag har. Frågan är om pärl eller diamant, vilket som är bäst. Men hur många ska jag göra då? Varsin bara. Mm. Jag har gjort två. Ja, men vi börjar med det då. Mm. Okej. Okay. Ska vi in och lämna av oss XP bara? Nej, men vi kan göra det här, tänkte jag, i ett vanligt enchantment level. Fast jag, 30 kanske är max ändå. Det, även... ja, det är väl alltid max, eller? Jag vet inte. Kanske det är. Det är det. Men då kan vi lika väl göra det hemma. Men nu är jag här. Jaha, vad bra. Jag ser inte dig dock. Ja, men... här. Men du är ju där i. Mm. Så. Vill du ha en eller ska jag göra åt dig? Okej, du får en. Nej, jag vill testa en. Ska du börja? Okej. Nej, right. Focus Punch och Poison Ivy. Poison Ivy 3, Fall Resistance 3. Ja. Vilken skit. Ja. Det var det. Jag funderar på om det här sättet är bättre för att få restoration eller inte. Ja, det är ju inte så dyrt att göra ringar. Nej, jag vet inte vilket sätt som är bäst. Alltså böcker, det måste ju vara ganska liten chans. För det finns ju så himla mycket man kan få på en bok. Ja, precis. För... Amazing Technicolor Glasses. Vad är det, tror du? Jag har inte fattat vad de gör riktigt. Ja, men jag såg något på Duldy Gaming. Då hade jag ju få ritat med någon krita. Om man såg bara det, om man hade på sig de glasögonen i den färgen eller vad det var. Med reading, ja. Men jag har ju de här fula. Jag vet inte. Ska vi göra en ring till? Bara för att det är skoj. Gör det. Gör en till då. Men diamant. Vadå, har man det istället för en pärla då? Ja, precis. Men jag tror det bara går på ring. Okej. Okay. Restoration, ge mig. Här har vi ingen XP. Måste nej, jag kommer nu. Ska jag fylla på lite? Mm. Det bästa är att hämta några i taget. Det tar så jävla tid att tömma det. Ja, jag vet. Det tar mycket längre tid än att fylla på väl. Och fylla av. Ja, jag tror jag. Du skulle kunna sätta en portal härifrån till vårat hus någonstans där utanför vårat hus. Så man kan hoppa emellan. Eller hur? För du har inte använt dina portaler. Ja visst, det kan vi göra. Eller ja. Nu ligger en bok här i. Alltså? Ja just det ligger ju två böcker. Så. Har du testat eller? Nej, vi har inte tillräckligt med XP. Vart fan tog min ring vägen? Lade du den i skåpet? Nej. Hallå? Vad fan? Vad har du gjort nu? Vad fan? När jag gick in i spegeln så ligger den där diamantringen där. Men vart är min bra ring som jag hade på mig? Den är borta. Med min Restoration 2 på. Nej! Man ska inte hålla på så här med ringar, för då, den byter ut. Men vadå, la du in den andra också där i? Nej, jag hade den i mitt inventory.
Och helt plötsligt så bara låg den där i spegeln, fast den som jag hade är borta. Jaha. Det var alla sjukt, eller? Ja, det var sjukt, eller? Unbreaking 3 fick jag i alla fall. Det är bra, Unbreaking. Oj, jag är slut redan. Mycket vi har gjort. Ja, men vi har lärt oss mycket. Håll inte på med ringar samtidigt, för då försvinner den, den som är bra. Vilken skit! Ja, det var lite dumt faktiskt. Nu har vi mer pärlor här. De ska jag hämta. Mm. Måste ersätta med sand sen. Mm. Så det växer upp en ny pärla. Ja, jag fattar. Hur, är det bara högerklick eller? Ja, det gick bra. Ja. Eller bra och bra. Den. Hallå! Den här med, va? Yes. Så. Good. Black Pearl. Då ska jag göra mig en portal. Jag sätter den på den här sidan då. Ja, men sätter vi expertanken här. Aha. Ja, det där var B. Att min bra försvann. Ja. Oh. Gul. Det var verkligen inte bra. Och då ska jag ha en blå här. Skriv gärna i kommentarerna om ni kan någonting om den här modden och varför den försvann och om det ska vara så eller är det en bugg eller... Ja, oh, och de frågorna jag ställde tidigare. Så att vi... För det här var ju B. Aj. Ja, jag tänkte att vi skulle sätta den utanför huset, men det kanske inte spelar så stor roll. Nej, vi kanske vill till vårt hus någon gång och så. Och så. Okej, men då har vi i alla fall börjat med det här och som sagt, vet ni lite grejer om det så skriv i kommentarerna. Mm. Så ska vi se om jag kan få Restoration 3 någon jädra gång. Ja, och men vi får prova massa ringar och så. Mm. Mm. Om vi bara får mycket pärlor så är det bara att testa. Ja. Oh. Okej, då syns vi nästa gång. Okej. Hej svejs. Hej svejs.